Och så har vi då årets mannekänguppvisning. Den här svarta skicka damen är klädd i en svart ylledräkt, till vilken det hör en cape av samma material. Dräkten har besatts av svart persian. De båda andra damerna har också höstelegans i dess mest skicka form. Till vänster här är det en blårävsfärgad kappa med besats av räv i samma färg. Och den lilla sportdräkten här, den är knallröd, så det vore någonting för färgfilmen det. Den svarta dräkten är försedd med karaktäristiska dubbla knapprader som damerna fått idén till i år av militären. Den knallröda sportdräkten är verkligen mycket skick. Och mannekängen här är lika förtjust i den som vi andra. Den är fodrad med buteljgrönt tyg och till dräkten hör en stickad jumpers i samma färg. Här är de tre söta flickorna igen. Och de är under hela den här uppvisningen klädda i svenska kläder. Importen från Paris och andra modecentra är stängd, men det går ju bra i alla fall, eller vad säger publiken? Det är svensk produktion i fullkomlig internationell klass. Den mellersta elegansen här har en brunfärgad hermelinpäls, skick, lös och vackert skuren. Och så är den lätt som en fjäder, men tung som bly på kontot. Till pälsen har vår charmanta dam en pärlgrå krepromänklänning, helt broderad med strass och pärlor. Och låt oss nu försjunka i skymningen. Det är stor gala. Här ser vi en byxklänning, militärbetonad i tidens stil. Det är lyx. För lyxigt, kanske många tänker. Men det är väl i alla fall roligt att se vackra kläder. Åtminstone så tycker vi herrar det, i synnerhet när damerna är så charmanta.